Jag har gått 1 mil enkel väg för att få äta på det här stället. När man är i Texas så måste man testa barbecue. Och det här ska vara ett av de bästa ställena, mest kända. Blacks heter det, om ni ser det där i bakgrunden. Det ska bli så jävla gott nu. Vad gott det här ska bli. Jag sa att jag har ett pristak på $50. Ge mig det absolut bästa ni har här i Texas. Och det var det här jag fick. Jag tror det här köttet bara kommer smälta i munnen. Och det kommer smaka så jävla gott nu när jag har gått så långt för det här. Vi har en stor rib eller någonting. Vi har brisket. Vi har green beans, mac and cheese. Och sen något som jag inte vet. Vi har några brödskivor som man tydligen ska ha till. Vi tar en tugga här nu. Bara smälter i munnen. Åh herregud. Oj. Jag har hittat hem. Testa mac and cheese här också. Det är också standard i USA. Wow. Och vad är det här för något? Det var efterrätt. Jag tror de slängde med den på köpet. Testa såsen här också. Suddenly you hear it everywhere. It's all beat and all talk. It tells you a story and makes you want to dance. Steve Fox examines an overnight... Måste hämta servetter. Massa flugor här överallt. Jag tror vi har 2500 kalorier här totalt. Det finns ett ännu kändare ställe som heter Franklins. Men de börjar köa redan klockan 8 på morgonen för lunch. Orkar inte riktigt det. Börjar sina här nu. Kolla benet. En redig köttbit där alltså. Passade på att hämta lite mer gulök och dricka. Kan äta lök så här. Det var jobbigt att gå hit, men nu var det verkligen värt det. Den här är brutal. Löken är som godis.
dagen kommer nog landa på 5000 kalorier totalt. Jag ska äta hemma sen också. Yuck. Oh, this is Chuck and I'm back on the scene with the record. The new sound of the 80s. Suddenly you hear it everywhere. Så, det var köttet. Uppätet. Bara lite fett som jag skärt bort där. Story and makes you want to dance. Steve Fox examines an overnight phenomenon. Rapping to the beat. Var det värt att gå 1 mil? Betala $39 för det här 10 gånger om. Tänk att få det här varje dag. Wow. Uff. Då var allt uppätet. Oj, oj, oj. Something you gotta understand about Houston, though, that's different from other cities. If you make a plan to do anything in Houston, one thing, plan all day for it. Houston is huge. People don't recognize it, they don't realize it when they go there because they can go from one side of Austin to the other in an hour. You will not do that in Houston. Okay. Plan at least 2 to 3 if you have to cross Houston. You're going to take 2 to 3 hours just driving in Houston. Sugarland, if you want to go from Sugarland to North Houston or even Midtown, Yeah. 2 hours minimum, no question. Oh. That's because you have to go through Richmond, which is like this big area. Gridlock. 90% of the day it's gridlock. It's like LA. Have you ever been to LA? No. Okay. If you I've just if you started ever- this trip. If you ever go down Highway 3 or Highway 6 in Yeah. LA, you'll know what I'm talking But about. I've heard the traffic is crazy. So. No, it's nuts, man. But why aren't they improving the roads or something? It's a combination of things. It was Houston grew really fast in a really short amount of time, way overpopulated, and the infrastructure they had set up was for a smaller population. All right.